På kasino brukar man alltid leka lite grann och publiken fick vara med och leka. Vill du ha med och leka ikväll också? Ja, bra. Du kan leka en lek som heter levande rebusar. Den har jag varit med om. Mm? Jag ska visa ett exempel så förstår ni vad jag menar. Vad är det här för någonting? Mm? Flickan föreslår som alla förstod den gamla Fred Astaire-filmen Top Hat. Ha? Ja. Hade hon hatt? Nu ska vi fortsätta gissa filmer, gamla som nya. Och skärp riktigt nu, vad är det här för film? Gudfader! På höftfronten inte ett dött. Fel. Den sensuella kvinnan. Fel. Livet går vidare. Ja! Förstår ni vad jag menar nu, va? Ta det här, vad är det här då? Gudfader! Fel. Barnen från Frost på fjället. Doktor Jekyll och Mr. Hyde. Fel, utvandrarna. Ja. Dimmornas bro. Fel. Mandomsprovet. Översten och jag. Gammal härlig film, måste komma ihåg. Du måste gå till tandläkaren imorgon. Nej. Du måste gå till tandläkaren imorgon. Nej. Ska vi slå vad om 100 kronor? Ja. Ta på 100 kronor. Du måste gå till tandläkaren imorgon. Nej. Blåsningen. Vidare repris. Ja. Här. Här är det. Hur mycket? 2-2. 4. Nej. Varför sköt du honom? Han visste för mycket. Gudfader! Gudfader!